varför skulle annars åren tveka? Varför skulle all vår heta längtan bindas i det frusna bitterbleka? Höljet var ju knoppen hela vintern. Vad är det för nytt som tär och spränger? Ja visst, gör det ont när knoppar brister. Ont för det som växer och för det som stänger. Thank you.